Saga från Crank It Up, vi är kvar på Sticky Fingers för att bevittna Rock for Children's Nights. Nu sitter vi med Belladonnas Marcus här. Hej. Så sitter ett moraliskt stöd, Smilla Lasse Stefans. Jag heter Jimmy. Ja, Jimmy snäll. Vi sitter med Engel som ska spela ikväll. Hur känner ni att spela på sån där världens barn-event? Ja, det är väl fint naturligtvis. Välgörenhet är väl alltid bra. Ja, vi snackar lite Mitchie Days om det, så rockers är väl kanske den sidan, fördomssidan man har, är väl att man är full och svinig och trillar runt liksom. Det är väl inte så ofta man ställer på välgörenhetsprojekt liksom. Nej, det är inte så ofta. Vi har nog aldrig gjort det. Jag tror inte jag har gjort det. Kollar du på mig och frågar liksom så här, har vi gjort det? Nej, jag kommer inte ihåg faktiskt. Jag tror inte vi har gjort det tidigare. Det är nog första välgörenhetsgrejen vi gör. Och det är väl bra. Det är ju för en bra sak. Ja, barn är väl ganska viktigt i samhället. Ja, det är det faktiskt. Har ni någon speciell känsla över just barn? Eller är det att ni blev valda till just barnen? Eller har ni någon förkärlek till barn? Nej, jag är själv far. Men då är väl lite kärlek? Ja, det kan man kanske säga. Ja. Lite. Ja. Vad ska ni köra ikväll då? Den här skivan är ju inte så jävla splitter ny längre. Nej, den är inte det. Vi kommer köra några låtar från nya skivan. Några låtar från gamla skivan och faktiskt en helt ny låt. En splitter ny? Ja, som vi gjorde med våran eminenta kör som vi gjorde två gig med för ett tag sedan. Ja, det var någonting med drängar. Exakt. Helmansträngar. Helmansträngar. Ja. Det var ju ett sjuhelsiket skönt koncept. Mm. Det var faktiskt ganska kul. Ska ni köra sånt igen? Det vet man aldrig, kanske. Ja, men alltså... Får se. Det är, du, 50 manna kör, det är jäkligt mäktigt att ha med. Ja, det är ganska coolt. Men det var två gig och så tänkte vi att två gig och så får det vara bra. Men man vet aldrig vad som händer. Men vi fick lite mer smak tror jag. Eller jag fick det i alla fall. Jag tyckte det var jävligt fett. Och 50 man till som fick det mer smak. Ja, alla är asurna på det. Ja. Du kanske ska joina en gosskör istället? Ja, jag hade mina funderingar ett tag. Våran sångare har faktiskt varit med i den kören. Så det vet jag inte om det... Det är därifrån det kommer alltså? Ja, det är lite där ursprunget kommer ifrån faktiskt. Att han var med och så styrde de upp någonting helt enkelt. Men det var jättekul, jag gillade det konceptet väldigt mycket. Men nya låten ni spelar ikväll då? Mm. Kan man hoppas på den på någon ny skiva snart kanske? Nej, den är släppt på, finns på iTunes, köpa. För de som vill det. Men vi vill ju ha skiva va? Vi vill ha skiva också, vi vill ha många låtar. Vi har faktiskt ett par låtar inspelade. Som vi inte vet vad vi ska göra av. Som är en försmak av nästa skiva kanske. Och så håller vi på med lite nya grejer. Och sådär. Den låten vi kommer spela ikväll kommer kanske inte vara med på nästa skiva. Vet inte än. Men den går att få tag på i alla fall. Den går att få tag på. Både på iTunes och på Spotify. Så, Men ni drar ju iväg på turné nu. Eller ja, drar iväg på turné. Med Arch Enemy. Nej, nu är det först. Pain. Pain. Sen var ska du då? Vi kommer åka iväg i hela Europa. Vi börjar i Hamburg och slutar i Portugal. När börjar den? Täcker vi hela skiten. Börjar på onsdag nästa vecka. Det är snart. Ja, det är snart. Sticker på tisdag. Första giget är i Hamburg på onsdag. Och sen fortsätter ni vidare med Archen? Ja, sen kommer vi hem i början på november. Vi är hemma några dagar och så åker vi ut med Archen. Vilket ser ni mest fram emot? Båda. Arch Enemy har vi spelat med innan. Och känner vi dem sådär, träffat dem lite här och var och sådär. Pain har vi aldrig spelat med innan. Så det är klart att det ska bli spännande. Men båda är ju lika roligt. Får jag fråga hur ni känner lite nu när In Flames tagit Niklas lite... lite. vi har lånat ut en gitarrist till det bandet. Han spelar, åker runt och spelar lite. Men nej, men han är fortfarande med. Folk frågar jättemycket sådär, bara, men vad händer när han har slutat i Ängel nu då? Men han har ju faktiskt inte slutat i Ängel. Nej. Men han är inte med live. Han är både med live fast ändå inte. Men han är kvar i alla fall. Och han kommer alltid finnas med. Han, det är ju du och Niklas ändå som startade Ängel. Ja. Så det är ju dumt om han försvinner. Precis, men han kommer inte försvinna. Han är alltid med och drar i alla trådar. Ja. Även om han inte är med så är jag med. Precis, han syns inte live. Det är väl det. Ett spöke kanske. Ja, fast, ja precis. Han är med sådär. Här har vi bandet och så är han med här bak. Man hör han i alla fall.
The spirit is there. Vad kan vi förvänta oss ikväll då? Förutom en ny låt i alla fall. Ett par gamla och ett par mellangamla. Nej, vi, ja, vad förväntar man sig en kväll sådana här? Jag vet inte riktigt. Det kommer bli roligt, det kommer bli bra. Det kommer bli ängel. Det blir jättemycket ängel. Ja, det blir det. Och det blir, för de som inte har sett det, så kommer det bli skitbra. För vi är så jävla bra. Jag har fått lite nys om att ni spelar någon lite halvspeciell låt ikväll kanske. Stämmer alldeles utmärkt. Vi kommer köra en låt som inte finns med på den europeiska versionen av våran platta Threnody, utan den bara den japanska versionen. Det är lite speciellt. Så om vi vill höra den låten för att vi tycker den är så jäkla bra ikväll, går vi in på japancdon.com och köper den japanska ängelplattan. Då kan man gå in på man kan faktiskt gå in på trooperentertainment.co.jp.google.findittdare. Ja, googla Trooper Entertainment så kan du köpa plattan från Japan. Skitbra är den. Och vi kommer köra den låten i hela Europa, så att alla kommer att ha hört den när vi kommer hem. Jag vill bara säga att Ängel är så jävla bra. Keep on rocking. Köp våran skiva. Både den första och den andra. Och den tredje som kommer. Och den tredje som kommer nästa år. Det gör det. Spoiler! Ängel har härmed lovat att försöka få en skiva ut till nästa år. Vi kommer förmodligen ha en skiva nästa år. Som det ser ut nu så hoppas jag vi har det. Som det ser ut nu hoppas vi på att vi har det. Ja, men det är lite skönt kryptiskt. Ja, det är bra. Ja, det är super. Det här är vi i Ängel för Crank It Up! Fuck yeah.